Det var en gång två flickor som red på sina hästar. Och sen bara såhär, vänta lite, nej men, aj. Aj, ja. Nej, jag har fastnat igen! Sitter de med tjej? Alltså, stackars människa. Oh my god, vi har hittat brr. Men konstigt nog, hennes ögon är öppna. Det är en alien, oh my god. Ska du, jag vet inte. Den här personen är så frisen att hon inte ens kan prata. Bäst att ta med henne tillbaka till Nicks läger. I do it. Oh my god, hon är helt platt. Hon kommer trilla av min häst. Alltså, gud vad hemskt! Okej, jag kom vid läm. Jag har pausat mig lite bara för att jag kommer göra klipp där med. Det kommer vi kör slalom. Oh! Aj, ja, det gör ont. Jag red helt fel. Jag red ingen så här. Jag träd bara, yeah! Bara, yeah! Yay! Oh shit, oh nej, stup. Ah! Bing, bong. Det blir det där fel väg. Jag klarade mig ner för stupet. My god. What? Vänta. Är jag fast här nu typ? Hi. Nej. Jag klarar inte det. Jag kanske är fast. Emily, stäng av ditt Star Stable ljud. Jag hör ju det. Alltså, nej men, nu träffar jag dig. Nej men, det är bara för att jag inte har hörlurar på mig, för jag vet inte vad de är. Men, alltså, bye! Bye, Kobi! Okej, Wilhelm och jag, vi försöker vara så här roliga idag. Det märks nästan. Roligt! Ja, precis. Nej gud. Jag sa ingenting. Emily! Ja, det är off-cam på min video i alla fall, för jag gör fan många klipp, alltså. Alltså, Emily, du svär så mycket! Ni anar inte vad jag lyckades göra. Jag lyckades rensa min dator från virus. Oh my god! Arkeologiskt fint, alltså, gud, det här är så dåligt, jag vet. Alltså, det är typ som energidryck. Men alltså, I need. Det här kommer ta en evighet. Alltså, gud, hon är så brutal. Jag tog den där. Matilda, skrik inte. Vet du, vi tar vägen. Jag tar vägen på Dalsjön, frusna Dalsjön. För att... Dalsjön? Det låter jättekonstigt. Åh, det finns en fin plats. Matilda, jag kan inte svara på dig just nu. Because I'm a little bit busy with carrying a girl. Inte jag ser en rolig grej. Alltså... Ah, en fin plats! Astan liksom, nej men herregud. Friläge. Jag fick ett dinosaurieskelett. Jag fick ett dinosaurieskelett. Vänta. Aj, ja, det är ont. Använd det åt. Sälj det. Han bara, no way. Fuck you. Emily! Mm. Men gud, varför har jag min ryggsäck öppen? Alltså, jag vill att alla tävlingar ska ge 100 XP och 250 XP. Vänta, 100 XP till vem? 100 rykte. Mm. Jag bara, what? 100 XP? Alltså, och 250 till hästarna, of course, för att det tar liksom ett år, en vecka tar det att levela en häst. Men sluta prata så högt, för nu har jag lämnat henne och nu tänker jag prata med henne för att... Vänta, jag måste lämna henne. Så. Ser man på? Nej men vetrinär, äsch, jag kommer inte på... Vänta, jag kommer inte på vad du hette. Som sagt, biologi är inte något av mina större intressen. Om jag ser till henne, frågar du Evgenia. Nej, Sanna och Evgenia. Nej, ja. Evgenia. Alltså liksom. Så pratar hon, nej men. Är det en klocka? Ja. Är det en klocka? Nej men Emily. Nej men Emily, det är en klocka. Det är en klocka. Vad ska vi göra nu då? Det är ingenting. Det är ingenting att göra. Va? Det är bara klocka. Hon har klocka. Har man en klocka? Men jag sover över.
Jag med. Vad är det, Matilda? Jag det är Carolina. Inte. Vad sa du? Det är Carolina, hon som fick Carolina, det är Carolina. Har någon frågat dig? Jag vet inte. Ja. Matilda, bara sluta prata. Vi håller på att spela in. Oh my god, nu fick så jag... Så nu är det morgon. Hej professor, nu läser jag den här gången. Ja. Kvadrat. Vad sa hon? Kvadratroten ur pi. Nej. Kvadratroten ur pi. Ja, kvadratroten ur pi. Nej, fast kanske lite mer logaritmisk. Alltså, jag kan inte! Emil är dålig på att läsa. Vi fick lite tekniska problem, förlåt. Logaritmisk. Va? Åh nej, Sanna. Vad? Åh nej. Åh hej, Sanna och Evgenia. Vad kan jag göra för er? Du undrar hur det går för veterinären. Jag har inte tittat så bra, men jag tyckte jag hörde någon sak sucka och stan. Oh my god, stan! Det här kan inte vara brasan. Borta från brasan. Det är väl din veterinär som börjar tina, antar jag. Gå bort dit och fråga. Jag måste fortsätta med mina kalkyler. Alltså gud, om man tittar på under hennes... Värme! Tack för all hjälp, vad heter du? Sanna och Evgenia. Tack Sanna och Evgenia. Jag har irrat runt i vildmarken så länge. Det var nästan så att jag hade gett upp hoppet. Varför jag kommit hit? Jag tänkte forska i de mycket ovanliga hästar som ska finnas här. Jag läste om att de är en uråldrig bok och tänkte att det kunde vara århundradets upptäckt. Men nu vet jag inte om jag är så sugen på att fortsätta leta efter dem. Jag har fått något av tid på ett tag. Du, finns det plats för en veterinär här, tror du? Why not? Jag tycker att det skulle behövas en veterinär här. Vad bra, jag stannar gärna. Kom förbi om Isis skulle behöva hjälp någon. Hej då! Jag bara, hej då! Veterinären hittar en plats som hon tycker om. Om du kan hitta henne där du behöver hennes tjänst, jag kan inte läsa. Okej, okay. I wanna see the veterinär. Det där... I have a veterinär. Kan jag... Oh my god. Vet ni? Alltså, oh my god. Ser ni vad det är laggigt? Min häst bara... Alltså, nej! Mamma. Vad kan man byta mot dig då? Jaha, det är han! Harley man kan byta med. Harley. Actionfigurer. Hittar han Harney? Alltså, det där är världens största släkte med... Harney, Barney... Marley. Hej då. Hej då alla mina kära små bajskorvar. Glöm inte att leta fynd. Nej men jo. Nej men hej då. Nej men hej då. Alltså hej då.